Uppgift nummer 7. I en geometrisk talfölj med kvoten 2 så har vi k är lika med 2. Är summan av de fyra första talen 60, vilket är det första talen i talföljden. Så summan s av 4 är lika med 60. Och summan av en geometrisk talfölj står så här, s av n är lika med a multiplicera med k på till n, så det är med 1, dividera med k, så det är med 1. Det vet vi s av n eller s av 4, så har vi s av 4 är lika med a multiplicera med k. K på till 4, så det är med 1, dividera med k, så det är med 1. S av 4, det är 60. A, det vet vi inte. Skriver A fortfarande. Sen vi har vi 2 upphöjt till 4. Så tar jag med 1. Vi där med 2. Så tar jag med 1. Då har vi 60 är lika med A multiplicerar med 2 upphöjt till 4 är 16. Så har vi 15. Vi där med 15. Men där är 1, så den första termen svarar 4. A är lika med 4.